Nu ja. Får du simma hem igen? Älskling. Han har gått i. Ja, det är fan precis. Åh, vad pigg. Vi får se. Kanske måste jag hålla här ett tag. Det ser ganska mäktigt ut. Ja, men när han går upp så är det jävligt fint. Han var lite loj. Nu börjar det. Hej då, älskling. Kom igen. Sitt. Ja. Måste få sticka själv. Nu. Hej då. Och gött det. Vad fan? Grattis ditt svin. Ta en till.